it's the same way you On show behalf me. of your extended play crew, we wish you a very pleasant holiday. Thank you and bye bye. Jag är framme. Alltså jag måste alltid kolla om jag ser ett flyg. Ibiza! Iväg och handla mat, för jag har ingen mat hemma. Jag vet inte riktigt hur mycket saker den här lilla butiken har, men det blir väl bra. Och sen efter det så ska jag liksom bara ställa i ordning i kylen och skafferiet. Sen måste jag äta för jag är jättehungrig. Ja, så det är det. Let's go! Nu har jag handlat. Vi går upp och packar upp allt. Åh gud. Jag är hemkommen från affären. Alltså det var så mycket jobbigare än vad jag trodde att... dels att handla, för att... Alltså i den här lilla butiken så har de inte jättestort utbud. Och... alltså jag kan få lite så här... När jag känner att kylarna typ inte är riktigt kalla. Då får jag... Alltså det låg typ en kyckling där, jag bara... Sallad. En avokado, quinoa i en väldigt speciell förpackning. Nice. Kikärtor. I och med att det inte fanns liksom så mycket protein så tänker jag att jag får försöka göra det bästa av situationen. Så kikärtor och quinoa har väl rätt mycket protein i sig, I guess. Sen så köpte jag en gazpacho. Jag kollade faktiskt på ingredienslistan och det är ingenting annat än tomat, paprika, gurka, rödlök, olivolja, vinäger, salt, vitlök och citron. Så den tyckte jag kändes väldigt bra. Sen köpte jag smör. Sen köpte jag en hummus. Vad jag tror... Alltså gud vad den är äcklig. Jag tror att det här är en persika. Vad jag tror är en zucchini. Den känns också lite... Jag har aldrig sett en sån här ljus zucchini innan. Det kanske är någon zucchini-sort. En mozzarella. Den här löken. Ser ni hur stor den är? Jag tyckte det var jättebra, för jag tänker att jag kan hacka upp hela och så kan jag bara ha den i kylen. Så kan jag liksom ha den hela veckan. Men jag tror alltså den här väger säkert 1,5 kilo. Sen så hittade jag min favoritfrukt. Som är kaki, eller persimon, eller vad det nu kallas. Det var lite synd, för jag älskar att ha det här i typ yoghurt till frukost. Med müsli och sånt. Men de hade ingen yoghurt, så jag får komma på någonting annat. Jag kommer ju behöva komplettera. Jag kan ju inte bara leva på det här. Sen köpte jag lite olika tomater. En flaska vin. Till sist så köpte jag en brödlimpa. Alltså jag är inte jättestort fan av just sånt här bröd. Kan jag inte säga. Bröd ser ut så här. Det smakar inte så mycket. Men det var det de hade. Och de bakar allt bröd själv. Så det kändes nice. Så det var det. Nu måste jag verkligen tillaga någonting av det här. För jag är bra hungrig. Good, my dear. Do I look good today? Ooh, ooh, ooh. I'm just another kind of girl, and you wanna see my world. So come and run away, yeah.
Har ni sovit gott? För det har jag gjort. Jag har sovit jätteskönt. Jag tror att det beror på att jag är här. Alltså jag sover så gott här. Det är härligt. Jag har haft lite kameraproblem i vanlig ordning. Alltså varje gång jag försöker filma någonting för YouTube eller liknande så alltså uppstår det alltid problem. Och jag behöver inte djupdyka mig i det, men jag kommer filma med iPhone framöver. Hur mycket är klockan? Klockan är 8:02 och jag tänkte sätta mig i vardagsrummet och jobba lite innan solen kommer ut här ute, för då tänker jag att jag sätter mig där ute. Det ska bli så mycket bättre väder idag än vad det var igår, vilket jag är glad för. Så jag tänker att jag sätter mig här inne först, sen sätter jag mig där ute. Sen ska jag gå min morgonpromenad. Igår så la jag ut en sån här frågelåda på min Instagram, för jag tänkte det kunde vara kul att liksom fylla ut den här videon med lite av era frågor. Och nu blir det lite konstigt för jag skriver ju allting på engelska på Instagram. Men här kommer jag ju prata svenska. Så jag kommer svara på svenska, men jag kommer ju ha subtitles. Men nu filmar jag ju med min iPhone så jag kan inte se exakt vad den här frågan, vad det står i frågan. Men det var någon som undrade om min typ career path. Det är en väldigt vanlig fråga jag får. Liksom typ vad jag har pluggat, vad jag har jobbat med, vad jag gör nu. Vi tar det från början. Jag gick upp ett år redan på dagis. Jag är 98, men jag har gått hela mitt skolliv eller vad man säger med 97:orna. Så när jag tog studenten så var jag 17. Efter studenten visste jag att jag inte ville plugga direkt. Så jag sökte jobb och jag fick jobb på IKEA. Och innan dess så hade jag också haft några deltidsjobb. Så jag hade jobbat på McDonald's och jag hade jobbat på Nespresso. Så efter IKEA, jag slutade i juli 2017. Sen efter det så började jag som typ kundansvarig på ett mobilabonnemangsföretag. Det där är en annan historia. Jag slutade där i februari 2018. Sen så började jag som ekonomiassistent på ett annat bolag som håller på med paper trading. På det här företaget så jobbade jag tills dess att jag flyttade till Stockholm. Och som ni säkert förstår nu då så har inte jag pluggat någonting. Förutom 2 kurser på, var det komvux? Jag läste en kommunikationskurs och en Photoshop-kurs på distans. För min första tanke var att jag ville bli art director eller copywriter. Sen när jag flyttade till Stockholm, gud det här blev en lång fråga. Jag hade inget jobb när jag flyttade utan jag sa upp mig, slutade i december och så flyttade vi också i december. Precis innan corona kom så fick jag en praktikplats på Hästens. Där jag skulle hålla på med sociala medier och sånt där. Nu helt ärligt, den perioden i mitt liv är typ som en blur. För det gick så himla fort och jag bodde i en ny stad och Felix jobbade fortfarande kvar i Borås så han liksom pendlade och var borta. Men sen så kom ju då corona full blown och jag och Felix lämnade Stockholm. Och vi flyttade inte tillbaka förrän typ i augusti 2020. Det är en annan historia. Men sen i september 2020 så började jag på en advokatbyrå. Och den här rollen tycker jag, alltså jag har typ svårt att sätta en titel på den för jag fick ingen riktig titel. Men jag var typ juristassistent eller typ paralegal assistant. Och där jobbade jag fram till november 2021 och sen så började jag ju på Jeffa Avenue som social media coordinator i januari 2022 och jag gjorde min sista dag där i början på oktober 2022. Helt ärligt så vet inte jag riktigt vad jag håller på med just nu, men jag vill
jag tycker det är så roligt att liksom skapa content och jag vet inte, jag känner väl att jag vill testa på att köra all in på mitt egna. Ja, jag tror jag fick med allting där. Nu har jag filmat i 7 minuter, var bra. Jag tänker att vi kan ta en till typ karriärinriktad fråga här ute. Och mitt största tips, det blåser lite. Mitt största tips är att våga testa nya saker och att ständigt vara på väg någonstans, tror jag är bra. Så har det varit för mig i alla fall. Att även fast man kanske trivs på ett jobb så är det bra att utmana sig och testa nya saker för att få mer erfarenhet. Och man lär sig alltid så mycket olika saker på olika jobb. Man träffar nya människor och ja. En annan sak som man alltid ska göra, det här har inte bara att göra liksom karriär och sånt där, men det är att lita på sin egna magkänsla. Jag pratade med min kompis och för detta kollega Josefin om det, att min magkänsla har liksom hjälpt mig typ hela mitt liv. Så när det känns som att det är dags att liksom röra på sig eller testa något nytt eller så, då har min magkänsla hjälpt. Och nu är jag här och testar nytt. Nu står ni i vårt badrumsskåp. Det är inte jättebra ljus här inne. Men jag tänker faktiskt att jag avslutar vloggen här. Jag tycker det har varit så himla kul att försöka mig på det här igen. Nu måste jag bara tänka vad jag håller på med. Så gör jag. Nej men alltså att det var så kul att försöka mig på YouTube igen. Och jag hoppas att ni har tyckt det var roligt att kolla också. Inför nästa video så får ni gärna komma med input, vad ni vill se mer av, vad ni vill se mindre av och så vidare. Jag kommer vara kvar på Mallorca i typ 6 dagar till, så det kanske kommer en till video härifrån. Puss puss!